Det är någon urdjur som jag aldrig har sett förut. Det är precis som han är lite handikappad. Eller? Nog är det en gris där om det är kvinna. Nej, det är inte gris, det är en kvinna. Där ser jag lämmar. Men det kommer odjur utav sötet. Ja. Är det ögon där framme? Ja, ögon och ansikte, det stämmer ju ganska väl. Det här ser ut som ett missfoster faktiskt. Hon har så stor söt, om du tittar. Jag har en kvinna som föder det här djuret. Det kommer från hennes söte.